But just grab one. Marvel of electronics and engineering. Ja, kursen är ju både väldigt mycket fysik och psykologi. Ja, alla i familjen har ju olika favoritprogram och ibland krockar de helt enkelt. Det är ju jag då som inte får min vilja igenom. Never ever relax! Det ska bli kul att komma hem nu och använda de här metoderna som jag har lärt mig. Oj. Sluta slå som fjärrkontrollen. Med box i hela huset kan ni se på alla era kanaler i flera rum samtidigt. What is he saying?